Kanske till. Nej, aldrig fjol. Kan vi se då? Jag tycker du spelar som det står, tycker jag. Och så en gång, vi kan ta två olika. En gång som det står och en gång som du tycker. Det är en liten skillnad, det bara på ett ställe. Men du spelar med punkter som det ska vara. Ja, som jag tror, ja. Det fattas ju lite punkter. Bom, bom. Men det är bara det att i basen är det fortfarande ett cis. Ett cis i basen och ett C där uppe. Det stämmer inte. Så jag tänkte, med tanke på att det fattas några punkter på några ställen, så kan det. Så jag undrar om inte det ska vara. Det var vackert. Så tar du en gång till med den. Det var ju väldigt fint. Ja, det är nog så. Jag vet inte.